Hasse? Ja, vad är det? Henka? Du är min allra bästa kompis, Hasse. Jaha. Jag är väl din bästa kompis, va? Ja, det är jag ju. Tänkte väl. Hasse? Allt som är mitt är ditt. Jaha. Hasse? Är allt som är ditt mitt? Ja, hur menar du? Jag tänkte på kortleken. Du ska få min gamla kortlek när jag dör. Du ska få min gamla kortlek när jag dör. För där uppe hos Gud Fader får man inte dra någon spader. Du ska få min gamla kortlek när jag dör. Tack! Du Hasse, cykeln, behöver du den? Ja. Du ska få min gamla cykel när jag dör. Du ska få min gamla cykel när jag dör. För där uppe i Guds rike kör man bara ner i dike. Du ska få min gamla cykel när jag dör. Tack! Du! Hockeyklubba har jag ingen. Tänkte okej då. Du ska få min hockeyklubba när jag dör. Du ska få min hockeyklubba när jag dör. För där uppe blir det inte rått och kallt och is om vintern. Du ska få min hockeyklubba när jag dör. Har du ned och manskehok på den? Ja visst. Du. Du har inte några mera grejer som man... Nu har jag nog inte så mycket mer, måste jag erkänna. Det gör ingenting. Gör det inte? Nej. Bra. Det är bättre att ha dig som kompis. Ja.